Hej, nu är vi utanför Marine Villa och vi är på Toro Palace. Det här är som en djurpark, men här är det en non-profit organization, vilket menas att alla pengarna som man får på entré går bara till djuren. Här har de en gemenskap med djur och de som arbetar här. Och jag kan inte vänta och se vilka djur som väntar mig här inne. Vi ses senare. Hej då! Hej, nu är jag här inne i parken och tittar på vad jag gör. Jag matar alltså kängurur och de har alla fantastiska fina djur här inne. Vi har en guide som är otroligt trevlig som berättar om alla djuren omkring här. Det här är så vackert och fritt och man ser verkligen att djuren mår väldigt bra här inne. Jag kan inte vänta och se vad som väntar mer här inne. Ha det bra, idag! Hej, nu är jag här och jag håller i en pytonorm och jag är faktiskt skiträdd för pytonormar. Men den här är väldigt, väldigt, väldigt snäll. Men som ni kan se så har vi en guide med oss här och det är jag väldigt glad för. Det här har varit en av de bästa dagarna i mitt liv. Vi har matat känguru. De är vänliga. Jag har legat bredvid 5 stycken. Jag är gladast i hela världen. Kom hit, jag bara säger det. Hej då! Hej, nu sitter vi på tåget som de har en liten rundtur här i parken och vi har precis avnjutit en fantastiskt god måltid här. Jag har aldrig varit med om en sån här bra park förut. Jag är så supernöjd. Ni bara måste komma hit och se denna parken. Ha det jättebra. Hejdå!